Jag ska utgå från den nordligaste änden av den regionala deformationszonen. Som i söder börjar en kilometer från tätorten Edsbyn. Och då har jag Edsbyn här och deformationszonen det är den här. Så jag följer den upp hit tills jag kommer till den där punkten. Sedan ska jag fortsätta till den närmast belägna plats med migmatitgranit. Och då tittar jag var jag har den och den ser ut på det här sättet. Så. Och då letar jag runt den här punkten var jag hittar den någonstans. Ingenting uppåt så här. Och sen så observerar jag den där lilla rackaren där. Det är ju då ett område med den här migmatitgraniten. Sedan ska jag gå därifrån till den närmsta tätorten. Och den närmsta tätorten det är Voxna. Så den är här nere. Så. Och hur långt är det då mellan den tätorten och Los koboltgruva? Och då ska vi titta. Los koboltgruva, den ser ut så där och den är belägen här uppe. Så det jag gör då, det är att jag mäter med linjalen hur mycket det där är. Och då får jag en sträcka som på min eh, linjal är 1,1 cm. Och Det betyder att 5 kilometer motsvarar då 1,1 centimeter. Och det betyder att 10 kilometer det motsvarar då 2,2 centimeter. Så det jag gör det är att jag drar en linje mellan den här koboltgruvan och den här tätorten. Och sen då när, sen lägger jag linjalen och när det har gått 2,2 cm då gör jag en markering där. Och sen gör jag nästa markering igen sådär. Så den här det är alltså 10 km där. 10 km där. Och så sen gör jag nästa. Då har det gått 30 där. Och så sen har jag 40 km där. Så här har jag 40 km och då ser jag att jag har en liten bit kvar. Så det är lite mer än 40 km. Men 50 km det skulle vara att fortsätta här borta och då har jag passerat vuxna. Så det är inte 50 km. Det är mer än 40 km mellan de här två. Men inte 50 km. Så svarsalternativ B här som säger 45 km måste vara det korrekta.